Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Random Kommentarer. Jajamän. Här är vi tillbaka, random kommentarer. Det var länge sedan. För er som inte har någon aning om vad random kommentarer är, så är random kommentarer den serien där jag går in på random videos och läser utvalda kommentarer. Och den här serien blir mer och mer, nej det är fel ord, mindre och mindre random för tiden som går. För att jag bara klickar på en video och sen bara, ja, ah, jaha, det var random att jag klickade på den videon. Oh, men egentligen så vill jag läsa kommentarerna just på den videon. Så att vi hoppar in i första videon. Den första videon som jag vill läsa random kommentarer på är den här. Så här såg min YouTube-kanal ut 2014. I wanna see what you guys have commentation on that one. Jag tror jag började kolla på dig runt den tiden då du hade 9000 prenumeranter. Lite roligt att se hur mycket som har ändrats och förbättrats med tiden. Din kanal är en av de bästa att kolla på om man vill ha kul. Det är den första gången jag hör det. Fin kommentar. Tack så mycket Mimo Karlsson. Jag gillar att se såna här kommentarer ibland. Det är ju kul att höra att man har förbättrats. Bara jag som tycker om 2016 till 2018 Martin Bummer. It hurts me when I hear those comments. Men jag tror att det kan vara mycket av nostalgifaktorn med. Och sen är det väl vissa där ute som drar sig till de här youtubersarna som är som jag var då. Otroligt irriterande och inte rolig alls. Nu för tiden så är jag i alla fall inte så irriterande. Men fortfarande inte rolig. Men jag menar, det är en liten förbättring. Eller? Okej, med den kommentaren så går vi vidare till nästa video. Nej, så säger jag inte. Twist! Nästa video. Nästa video som vi ska kika på lite random kommentarer på. Tänker jag kan vara The Great Return of Hult. Som är förra random kommentarer. Kolla här. Här kommer det då ett litet hopslag av kommentarer som är wow, Matt var damn bad. Hult button good. Sorry Matt, but I'm your career is over. And you Hult, congrats. Snyggt jobbat Hult, bara att fixa mustaschen och skägget. Sen kan du ta över kanalen, ingen kommer se skillnad. Han har fått en uppgradering än, inte nedgradering. What? Oh dear. Ingen, varför har jag en YouTube-kanal där det är ingen som tycker om mig på YouTube-kanalen utan bara alla andra som tar över? 633, he's speaking the language of the gods. What is he saying? You have done it, man. Congratulations. Congratulations. Yes, om ni inte har sett hela den här videon så gå in och gör det. Jag kommer länka den i något av de här hörnen för att det är en väldigt bra video och ni alla bör se den. Hulken, Bulken, Bulkman is a very funny man. Right, Hulken? You're the one editing this? Yes? Okej. Okay. Okej. Du är så duktig, Hultis. Kolla här, Hultis. Om ni, för er som inte har sett den här videon, Hult blir otroligt glad om man kallar honom för Hultis istället för Hult eller Hultman eller Hulken, Bulken, Bulkman. Så om ni vill göra Hultis glad så skriver ni hej Hultis i kommentarerna. Då blir han jätteglad. Okej. Okay. Vi går vidare till nästa video. Nästa video som jag vill läsa lite kommentarer på är såklart jag hade försökt klara detta i 2 år. Videon där jag klarar av I wanna run Skamarakan. Yes. Plot twist. Mattimum klarade aldrig spelet. Det var bara en video i bakgrunden. Mr. Appears to be on to something. Jäklar vad du har kämpat, så stort grattis Villeboy 1337 always has my back. Thank you Villeboy. He beated it. How is that even possible? I don't know William. Jag vet inte hur jag lyckades. Jag hade ont i fingrarna sen i alla fall kan jag lova. Nja, I'm sorry Bumbi. Det var säkert photoshoppat. Lukas Benagi. Hat off. Twist. Vi går vidare till nästa video som är vad fan? Jag heter Roger. Och jag hörde det där genom hörlurarna och jag har inte ens hörlurarna på mig. Tape challenge. Just det. Den här videon handlar om vem vet mest om Martin Bum, Josef eller Mark. Idag tar vi reda på det
precis dit och förloraren blir tejpad. Det gubbe, Marcus såg ut som Lord Voldemort i Harry Potter. Ja, det gjorde han faktiskt. Mark, alltså Josef ser fan helt grotesk ut. 0341 skratta så himla mycket. Okej, Annika Karlström, vad var det du skrattade så himla mycket åt? Thailand bitches. Ah, vad fan, vi måste göra en tape challenge 2020 alltså. Min ögonfärg är också dun. Pust. Nästa video som jag vill kolla in kommentarerna på är: jag vill ha gamla Martin Bum tillbaka. Josefs låt innehöll för mycket nostalgi. Många här kanske inte fattar, men jag har varit här i typ 6 år och jag känner igen allting. Och Young Guitar, jag känner faktiskt igen ditt namn. Jag har sett ditt namn i kommentarerna genom tiderna. Jag vet inte om jag såg det just för 6 år sedan, men när jag har sett det många år i alla fall, så I know your face. Har du tagit bort alla gamla videos när du inte hade skägg? Om du ser Martin Bum utan skägg, stäng av datorn, mobilen, surfplattan eller vad du än kollar på och spring därifrån. Twist. Vi går vidare till nästa video. Nästa video som jag vill läsa kommentarerna på är: mina vänner är Demon Natures i Scare Maps. För att om det är något ställe som jag verkligen, verkligen gillar att läsa kommentarer på, så är det på Scare Maps videosarna. Ingen, absolut ingen. Josef, du skulle passa perfekt i såna där fina hipsterglasögon och lite mindre snäckskal. Yes! This is amazing! Och lite mindre snäckskalan från en arga. Varför? Det är jämt så jävla snuskigt när vi ska spela in Scary Maps. Jag vet inte varför. Jag tror det har någonting med de här att göra. Bra Mark fan, du använder okej. Bra Mark fan. Va? Bra Mark fan, du använder okej. Så det är Jaha, det var jag som sa det. Jag fattar inte kommentaren. Det är jag som inte make a sense här. Var det Alex? Var det rysk? Jag kan inte göra en rysk dialekt eller härma ryska överhuvudtaget. Men varje gång Alex inte är med i en Scary Maps så saknar vi honom otroligt mycket och hans ryska kommentarer. Tänk om Kim skulle vara riktiga rösten till Ariel. Filmen skulle ha varit så mycket bättre. Det håller jag med om, Alma. Den filmen hade jag sett, men jag hade velat se den på den engelska versionen då. Kim, du vet vad du måste göra. Du måste dubba hela Lilla Sjöjungfrun. Okej? Okay? Med din fantastiska engelska. Jag hade kollat på den 5 gånger om alltså. Twist. Vi går vidare till nästa video. Nästa video vi ska kolla på heter: hur överlever man med sina händer? En riktigt bra video med mig, Globben och Hultis. 105, det är ju Gluten McQueen. Globben McQueen, om jag får be. Kolla! Världens högsta knä! Nej, det är ju jävligt kul det här spelet, vi måste spela det igen. Josef, vad gör du? 9.44, det är väldigt många timestamps här. Om man ser många timestamps i kommentarerna, då vet man att det har varit en rolig video. Det där. Josef. Det var inte bara en snäs bakom honom där alltså. Fan. Mer av det här spelet, det var kul när du tafsade på någon av dem. Wow. Frågan är om de tyckte att det var kul. 6.37, jag är trummis. Yes, we played the drums in this game, yes. Hello, I'm a drummer. Can I join your band? I have my drumsticks redo here. Ja, jag också. Jag har man spelar. Is this the drummer audition over here? I'm the second in line, yes. 1, 2, 3, 4. Den här videon borde ni faktiskt kolla på. Det finns ganska många guldkorn i den här videon. Och twist, det var tyvärr all tid som jag hade för random kommentarer idag. Känns skönt att vara tillbaka. Vad känner ni? Ska vi fortsätta med random kommentarer lite mer regulärt? Kanske inte en gång i veckan, men kanske en gång varannan vecka eller något sånt. Vem vet? Skriv i kommentarerna vad ni tycker och gilla gärna videon om ni vill se mer. Prenumerera, för att varför inte liksom? Det är kul. Bye bye. Thank you for looking on in the good video. It's nice to have you here.